Niklas Persson, lagkaptenen i Linköping, säger efter den andra perioden. Vad är det som händer där ute, Niklas? Ja, vad ska jag svara? Det är väl bättre att du svarar på det. Jag vill inte säga så mycket just nu faktiskt. Det kommer bara bli fel. Hur är stämningen? Vad sa ni till varandra i den timeouten som ni tog? Ja, vad sa vi? Att det var mycket tid kvar. Att vi tar det därifrån och gör rätt saker därifrån. Vi hade jobbat lite i motvind innan det och de får sätta ett direkt efter. Men alltså, inte så mycket att säga. Niklas, du får gå in. Jag förstår din frustration. Du får gå in och hämta andan, tack, och lycka till i tredje perioden. Nej, som sagt.